skulle kunna blanda sig i det här. Vi är redo för upplösningen på V86 i alla fall. Breeders' Crown, fyraåriga hingstar och vallacker kommer till er här och nu. Jari. Ja, vi ska avsluta V86 med ett fint lopp för fyraåriga hingstar och vallacker. Ett Global Welcome från ett intressant utgångsläge. Se hur Erik Adelsson tänker. Laddar iväg så mycket det går för att hålla täten. Sen Incredible Dr. Poop som de pratade om såg ju fin ut i värmningen och härlig intryck i provstarten. När de startade ner i Holland där så brukar de kunna rekordsänka rätt så rejält när de kommer till våra banor här i Sverige. De börjar samla upp sig bakom startbilen, 9 betting gangster stuken. Det innebär att vi har 11 hästar kvar till start. Jämt mellan 1 Global Welcome och 3 Four Fantonam som är klara favoriter här i V86-avslutningen. Galopp innan bilen släpper det på nummer 2 Ferrari Sisu som tappar en hel del. Snabbt är nummer 4 Cablane som trycker iväg ordentligt som är på väg till spets före nummer 3 Four Fantonam som smyger i rygg på redan. 3 invändigt då för nummer 1 Global Welcome. Först ändra spår för nummer 8 Trust Control som är rygg på sig. Nummer 6 Give Your All of Mine. Sen blir det då som tredje par utvändigt för nummer 5 Brothers in Arms. Följs i sin tur av nummer 7 Incredible Dr. Pooh. Då tar vi bort på bortre långsidan 4 Cablane som tog täten före 3 Four Fantonam som sitter i rygg på redan. Den kommer upp mot första 500-ringen. Gick ganska raskt in i första fältsväng. Det har dämpats en del på 12-8 första 500 meter. Då är nummer 10 Alone och Passjajka på gång via tredje spår tidigt skede i loppet. Går hastigt fram via tredje spår nummer 10 Alone. Det är 4 Cablane, 8 Trust Control som är först i andra spår. 10 Alone är då utvändigt ledarparet. Sen har vi allt jämt nummer 3 Four Fantonam i rygg på redan. Tredje ut blir det då för 6 Give You All of Me. Det är 4 Cablane som har nu fått nummer 10 Alone snett utvändigt sig. Man har dämpat tempot något, man kör första 1000 på 1.14,3. Nu är det strax ska vi oss in mot slutrundan. Vi har nummer 3 Four Fantonam, 8 Trust Control som andra par. Som tredje par nummer 1 Global Welcome och 6 Give You All of Mine. Som fjärde par 12 Rufy och 5 Brothers in Arm. Där följer också då nummer 11 Kaiser Southwind, 7 Incredible Dr. Pooh. Sista kön för nummer 2 för Avisiso som återkommit efter galoppen. Sista långsidan med 4 Cabrain, 10 Alone utvändigt, 8 Trust Control klistrad i rygg, andra par utvändigt. Rygg på ledan med 3 Four Fantonam som ser riktigt laddad ut. Tredje in för nummer 1 Global Welcome. Första 1500 meterna går på 1.13,6 när vi alldeles strax blir oss in i slutsvängen. 4 Cabrain, 10 Alone kablar och galopperar, ställer sig igen. Snyggt av häst och kusk att ställa sig i farten. 10 Alone är allt jämt utvändigt. Andra utvändigt Björn Goop kikar bakåt med nummer 8 Trust Control. Via tredje då kommer nummer 11 Kaiser Southwind också. Rygg på ledan med gott om krafter för 3 Four Fantonam. 1 Global Welcome, favoriter kommer inte hitta locka. 4 Cabrain har ett grepp om det. 10 Alone försöker, 8 Trust Control utvändigt. 4 Cabrain, Jorma Kotti och lättar lite grann undan. Och är på väg att vinna här i V86-avslutningen. 4 Cabrain vinner för 3 och 10. Ja, man kan väl säga att Cabrain såg fin ut här över upploppet och att mycket löste sig i starten. Ja, det var ju där mycket avgjordes den här gången i alla fall. Jorma kom ju ganska så lätt till ledningen och väl där fick han ju hålla ett vettigt tempo också. Och sen tackade hästen för det här upploppet ner och sträcker ju på sig när Jorma manar på. Alone kämpade bra, utvändigt om ledaren blev trea, Four Fantonam tvåa ifrån ryggledaren. Och så kom det några försök ute i banan, men det var ingen som riktigt hade någon slutkläm kvar. Nej, de som hade mest, det var ju i ryggen då, Four Fantonam, och i rygg på den så satt ett Global Welcome. Det var ju de som såg ut att ha ett ton i linorna kvar, men de övriga som kom bakifrån, det var svårt för dem att ta något. Och jag tror väl att Global Welcome, Erik Adelsson, i alla fall gick vidare till semifinal. Det vill säga var bland de 6 sitter ju som 3 på innespår här och blev väl 5-6 eller någonstans. Ja, jag tror att han i alla fall går vidare. Mm. Kika på den en gång till då. Så blir han 5 eller 6, ja. Precis.